Hallå! Nu sitter vi på hästarnas ryggar och skrittar mot skogen för det är uteritsdags. Och jag har vloggkameran och Emma har GoPro på skallen så att det ska nog bli en bra film av detta tror jag. Vad ska vi göra idag då, Anna? Vi ska klättra med hästarna idag. För vi tycker att det är ett väldigt bra komplement. Och det är mysigt också tycker vi för att man behöver liksom inte rida på så mycket framåt. Det blir lite mysigare ridtur och lugnare ridtur men de får ändå jobba. Ja. Så häng med! Vi får rida i solljus idag. Hör du det gnägget eller? Wow! Det är alltid så jävla fjantig med den här solljus på vinter. Jag ser. När det är så här lågt solljus så ser han massa läskiga grejer precis hela tiden. Nej men, att det blänker i vägen typ ja, då eller? Typ av blänker i vägen, skogen överallt. Liksom. Mysigt! Nu är vi inne i skogen. Tages favoritstig. Jajamän. Tage är så jävla spänd idag bara. Jag vet inte var. Boppen också spänd. Ja. Väldigt pigg också. Ja, det är inte Tage. Han är seg. Tage är nog en av de mest jävliga hästar jag känner. För när vi rider ut i skogen. Alltså, andra hästar kanske undviker att gå under granar och sånt. Men Tage, han siktar in sig på att jag ska behöva böja mig ner hela tiden. Hur går det, Emsi? Han är väldigt spänd och väldigt pigg. När vi galopperade upp här förut så han blev helt galen alltså. Jag vet inte, man ser, jag filmar ju med GoPro då. Jag tror inte man ser så mycket för han liksom öronen bak och bara bocka ville upp till taget typ där. Ja. Nu ska vi rida upp för den största backen. Eller ja, brantaste. Emma, du får vänta lite här nere så jag får dig på film också. Och sväng Tage. Åh gud, inte dit upp. Och så måste jag. Åh, duktig kille, duktig. Åh, du behöver ju inte kasta dig upp på backen. Ja. Den är lite jobbig. Går du och galopera? Är du med? Ja. De kommer säga att man inte ska skrika på hästen. Nej, det ska man inte. Men han går inte att vara tyst. Och poppen fick världens korta strutt. Oj. Han är så jävla spänd. Jag ska gå på sen. När vi kom upp så duschade vi världens. Åh herregud, jag gråter nu för att jag skrattar så mycket. Alltså seriöst.
Våra hästar är lite speciella ibland. Lite. Hjälp. Hej närgången här. Ja, alltså han är typ 20 cm från min rumpa. Ja. Nu ska vi gå hemåt. Eller som jag sa, tema åka hemåt. Ja. Vi har faktiskt väldigt mysiga skogsvägar här tycker jag. Det har vi. Emma får skrika lite där bak för boppevägar går bredvid taget. De är av olika längd och man kan liksom välja lite att ja, men nu vill jag inte rida så långt utan bara lite joggingtur eller rida en runda på nästan en mil eller ja, men vi har lite att variera mellan liksom. Kolla vad mysigt när solen skiner. Nu håller vi på att skritta av. Ja. Oj, fick du en hick? Ja, det var en hickik. Vi skrittar alltid för hand nästan när vi har ridit ut. Tycker det är gött att komma igång lite själva. Speciellt nu på vintern när man, ja men när tårna börjar frysa lite grann. Plus att det är mysigt också. Ja. Hur har hästarna varit idag då? Ja, från början var taget seg. Sen pigg. Sen spänd. Sen lite avslappnad. Jag vet inte, alla har varit på alla humör då. Ja. Boppen då? Han har varit pigg och spänd hela tiden. Helt galen. Ha det bra hörni, så hörs vi igen imorgon. Det gör vi. Hej då!